Mirja, du var ju inne på det. Du har ju skrivit en skriftlig fråga som just handlar om matfattigdom. Vad handlar den om? Nej, men det handlar ju om en beskrivning om, liksom, om den ekonomiska utvecklingen i Sverige, om prisutvecklingen. Men det innehåller också alla de förslagen som vi har lagt liksom, i riksdagen om extra barnbidrag till bankskatten för att vi ska liksom, kunna liksom, ha en ekonomi som främjar liksom, alla som bor i Sverige. Och min enkla fråga är ju till finansministern. Men vad tänker du göra för att svenska hushåll ska klara sig bättre än vad de gör idag? Mm.